Ja, jag plötsligt blev han det. AVP, AVP. Snyggt. Du ska rotta eller stanna. Fan. Jag vet, snyggt. Nice. Taking your life MVP, heal this on fire, make them cry. Tack. Fan, min flash till det, den har vi gjort. Nej, men fan, AB clear. Hörde jag second mid, eller var det något annat bara? Jo. Jag misstänker att du... Ja, jag... Nej, du. Jag hörde du, något. Nu tror de jag fuskar. Drone smoke. Smuggling. Wow! Åh, oh, fy helvete vad rädd jag lär! One is on me, only one at day. Åh! Tung Johnny, får jag... Tung Johnny på Bokos kamera, va? Kom bil, rotate in, be fast! Det var sandbags. Victor. Få det sitt. Gud, kom fan! Okej, jag kör upp dig. Gas där. Was he? I am planted. Bomb has been planted. Terrorists win. Ace. Like Ace. Exakt. De har stått där lite för många gånger nu. Right. Jag tror det var där, du. Jag är till. Shot. Fire in the hall! Nej! Short. Once on B-site. Smoke! Nej, men vad gör han? Alltså förlåt, fan vilken idiot. Jag sa ju åt han vad han var hela tiden. Han kommer i trappan där nu. Du har en bakom höger, tror jag. Run. Throwing flashbang. Go away or something. Go away. Go, run. Stay quiet. Run. He's going. No time. 7 sekunder, göm dig bara. Good job, brother. Hey! Hell. En till. I planted. Quick. Dodge-chan! Bullet och dodge-chan! Han lär vi sandbags. Döda backer på.
Han är död. Tre mot. Nej, nice shield. Många, fyra. Nej, men nej, så. Deploying flashbang. Va? Någon med banan. En någon. Jag går. Jaha, han har rotat ut den här vet alltså. Sjukt. Ja, bra, bra. En och en halv. Ska jag rotera? Ja. En flashbang. Jävla. Hill, alltså jävla MVP. Jag hör ingenting av mig. Flash, flashade. Väldigt mycket exekutor. B är det, B. Oh. Wow. Nice. Gick han döda ändå. En kort. Ja. Bra. Ladda den bara. Sparta bank. Kommer upp. Ska vi vänta då? Ska vi vänta då? Spring inte så långt med vapen. Smyghill. De kan vara här connect. Ja, de är connector. Han är framme här vid toan. Ja, nu är det bra. Men jag går ner, fejkar. Go B. Gillar han fejkar B. Tack du. Ja. Ja, B är clear. Det är clear, ja. Då väntar vi på Hill i så fall. Mm. Nu kommer han här nu. En i heaven. En är typ i bankbil. Pushat mitt på den länge. I röven. Ja, du höggade. Bankbil sista typ. Terrorists win. I röven, Hild. Ja, det var så dåligt. En karta. Du har hittat på fusken. Ska... AVP på kartan. Han är död. Jag håller bak med ryggen. Det är fast. Fan vad bra det gick. En heaven låg 30 HP. Är det tur? Ingen verkar komma bakom. Heaven är död. Kan man göra dock. Kommer smokestar från honom. En nära sight. Det är så typ till. Throwing flashbang. Så vilken hela kung du är, Hild. Jag tycker ja, det är ja. Mm. Alltså hur man gör med träning. Ah. Det heter han. Mackens bror, så vet vi vem som är. Oj, här kan jag kolla på en... Vart B? En riktig... Vart B? Vart B? Vart B? Shit. Läcker, kom fort. Nej, jag hinner inte. Playing down some fire. Ja! Ingen flyta då. Lång eld. Aha, en elevators. Throwing a flashbang. En STT. Jag ser begränsat. Hej. De ligger. Ja, det borde jag veta. Det var jag som... Nej. Släppa på A, fan. Men du, det är inte så dumt. Nej, det är inte alls dumt.
En var på A. En på A. Spännande. Blåsa. Oh! I'm gonna fix this Holy fuck! Tufft. Kolla alla vinklar på benen. Jag är klar för att planta. Nice. HillD, vad händer? AVP. I'm ready to rotate, but I wouldn't like it. Nice. De kommer inte korta, eller? Nej. Bra HillD. Nice. Let's go! Spider-Man. Jag var död. Få B. Är det så? Det känns som det. Bara... Avgörande. Nej! Kort, en, typ. Han är kvar så du skriker honom. Ha! Vad gör du HillD? Ta gunnen. Dåre. Det är snyggt. Throwing a flash. Vad var två? I'm throwing a flashbang. Det får han. Oof! Shotgun på kill. Alltså, du är så snygg. Det är kills där, va? Väldigt tyst. Dasha. Det är nog B. Mycket på B, mycket på B. Nej, det var kanske fake. Måste jag väl upp? Hoppsa. Så jävla snyggt. Var det en ace? Ace, fy fan, bra där.